Uppgift nummer 6. Beräkna 10 upphöjt till negativ x om log av x är lika med 0. Okej. Okay. Så har vi... vi sa ju att log av 10 är lika med 1. Varför det? Därför att vi har upphöjt till 1 där. Så det betyder för att få log av 0, det måste vara 10 upphöjt till 0. Är lika med 0. Därför vi har exponent där. Så log av 10 upphöjt till 0 är lika med 0. Den här, hela den här, betyder log av 1 är lika med 0. Det betyder, den här är min x då. Log av x är lika med 0. Så log av 1 är lika med 0. Nu använder jag den. Log av 1, så 10 upphöjt till negativ 1 istället, är lika med en tiondel. Det kan ni skriva där, en tiondel. Eller ni kan skriva naturligtvis i decimal form 0,1.